Isabella, varsågod. Oj, vad duktig du var. Du kan. Sätt dig fast på tungan. Vänta Ben, du ska få. Benjamin, här. Varsågod. Kan du ta den? Kan du ta den? Visa mamma, du kan ta den. Hopps, vad jag kunde ta den snabbt. Va? Sitter den fast på fingret? Var är den? Vad tar den vägen? Är du redan klar med din? Var det gott? Var det gott? Vill du ha en till, Isabella? En till kan man få. Sen är det dags för gröt. Varsågod. Oj! Kan du ta den med fingret då? Åh, så bra det gick! Vad du kan! Vad det gott! Duktig ni var!